Tjenare, tjenare och välkommen tillbaka till vår YouTube-kanal. Hej. Ja, vi tänkte i alla fall prova lite konstiga saker vi har köpt på Citygross. De kanske inte är konstiga, men vi tycker de är konstiga. Ja, det är ingenting vi har provat. Den ska vi prova. Mm. Där. Så har vi någon Kane Cola. Mm, det stod typ från 1891 på baksidan. Den, och sen har vi den här Cowboy Cocktail. Det här är säkert någonting man blandar drinkar med. Nej, för inte. Det står här att det är en refreshing drink. Mm. Men jag kan tänka mig att det är typ så här iste. Typ. Mm. Det här har jag väl provat hela mitt liv, men jag har aldrig köpt det. Men... Ja, du har sagt det mig varenda gång vi har varit på storhandlat. Ja, det där blir det fan. Ser ju så gott ut, men jag kan tänka mig att det bara smakar socker. Det gör den också. Kollar man i botten så... Heter det fluff? Mm. Och sen så har vi det här Nutella, eller vad är det? Ja, men det är väl typ som, det är väl någon nötkräm typ. Mm. Spännande. Ja, och sen har vi någon Blizzard Cake. Den såg typ galen ut. Den ser lite ut som de här, vad heter det, Ferrochis. Ferrero Rocher. Ja, så har vi en sån här korv här. Vad är det? Cutie Cakes. Det är chokladfyllning tror jag. Mm. Men vilken vill du börja med då? Jag är törstig, så jag börjar med den. Ja, och vi ratar från 1 till 5. Ska jag hälla upp? Mm. Skaka den först. Det måste man göra. Mm. Är du säker på det? Mm. Shaky. Nej, vi är sjukt jävla trötta. Vi har varit i Uppsala hela dagen. Så det är därför vi är lite... Åh jävla vad skumt det luktar. Prova smaka det. Se vad det är. Yeah. Det luktar ju typ, jag vet inte. Åh, hur tjock den var. Den luktar ju typ jätteskum. Det var gott, men jag trodde det skulle vara som juice, men det är som en fruktsoppa. Oj, jag trodde det verkligen skulle vara juice. Söt, väldigt söt. Det är lite så här laxeringsmedelsvarning på den. Men, ja. Hur mycket får den för dig? 2 av 5, typ. 2,5 får den av mig. Mm. Du får välja någon av dem framme då. Okej. Okay. Och vi kör den här. Mm. Vi kör this one. Det här är väl som chocoduo eller vad? Ja, det är nog. Ska jag börja? Åh, jävlar vad gott den luktar. Nej, vet du vad den luktar? Den luktar... Nötkräm. Mm. Ja, den luktar exakt som nötkräm. Den kommer säkert smaka så. Fan, fett nice med på rostbröd. Nej. Jo. Nej. Smaka kartong. Den smakar kartong. Visst gjorde den det? Jag tyckte den smakade kartongen. Den smakar ju typ Nutella. Budget Nutella typ. Ja, nu får du välja vad. Ja, just det, vi ska rata den också. Mm. Jag skulle säga 2,5. Jag säger 2. Ja, okej. Okay. Mm. Då provar jag den här då. Cute cake. Det är så jävla tråkigt ut alltså. Vadå? Nej, vänta, vad fan luktar det? Vänta. Jag kommer inte in till choklad i den. Man säger att det är chokladfyllning sådär. Hur fan smakar den där? Jag måste smaka med choklad. Den var väldigt lite fyllning i. Den smakar som en tråkig så hemkunskap sockerkaka. Typ. Nej, en. Det var inte äckligt. En och en halv. Två-ish. Mm. Ja, en och en halv kanske. Mm, vilken dricka du säger på då? Jag vill prova den här Kane Colan också. Sure. Nu bara hur det smakar. Boyland Kane Cola. Vet du vad den luktar lite som? Nej, Ica Cola. Ja, lite och typ såhär ginger. Alltså? Ja, lite grann. Vad kostar den? 19. Eller nej, 17 eller något. Ja, men vet du vad det fan luktar då? Vad luktar? Det luktar tigerbalsam. Ja, det gör det. Visst gör det? Det smakar fan tigerbalsam. Det smakar som det luktar.
Oj, den var jättekonstig. Jag kan tänka mig att det här är en sån här cola som om man dricker den mycket så blir man asberoende av den. Tror du? Ja, men det är någon speciell smak. Jag tycker det smakar som att du kan inte dricka mycket av den, för då spyr du. Det är som när jag gillar ju vaniljkola liksom. Och det jag gillar inte när jag började dricka. Men sen så efter ett tag så bara, men det är fan gott. Och sen nu bara, det är fan skitgott. Jag fortsätter att dricka den inte. Jag vet inte, det är konstigt. Det är som kaffe, det smakar skit när man dricker först. Röka och sånt där. Ja, det var lite konstigt. Så där ser den ut. Nu måste vi prova den här, så nu har jag hållit på den här länge. Vad fick den då? Var med en och en halv. Nej, i alla fall ett av mig. Alltså vi har ju inte fått en fem, en fyra ens. En tre, inte ens en trea. Men den här kanske. Oj. Det är verkligen som ett jävla fluff alltså. Fluffo. Okej, nu smakar jag. Jävla konstigt va? Det är typ som det här som är i mums, du vet. Jag är inte glad. What the fuck? Smakar ju inte så mycket. Det smakar typ socker med lite jordgubbssmak. Alltså jag får den där känslan av att det typ man tar de rosa bilarna i bilapåsen och så smälter man dem typ. Ja, lite kanske. Det var gott då. Vad är det till för? Men. Kanske inte var meningen att man ska sitta och käka den i burken också. Toast. Va? Bagels, muffins as a part of delicious tasting low fat breakfast. Va? Man ska ha den här i en toast. Mm. Det kan ju inte vara gott. Ja, den där får fan en fyra. Alltså jag skulle säga 4,5 nästan. Så den här ja, var... men nästan. Den var fan gott. Det smakar väldigt onyttigt i alla fall. Åh, skojar inte. Vi provar den här. Det står still drink. Åh, alltså på riktigt. Still drink med vatten, melon och andra frukter. Det är ju kolsyra. Nej, men skakar den. Men det står att man ska göra det. Ja, den testar vi nu. Det här kommer inte åt. Inte? Nej. Åh, men vad är det här? Jag vet inte. Vad är det för någonting? Nej, lugn och fin. Vad fan är det för någonting? Still drink. Du får börja. Refreshing drink with 20% fruit content. Eller content. Åh, det luktar ju för fan med typ svettiga handskar. Vänta. Den var bättre än vad den luktade. Ta en ordentlig klunk. Nej, ta en ordentlig klunk. Det smakar typ vattenmelon. Det smakar typ vattenmelon. Nej, det var inte gott. Det var inget fel på den, tycker jag. Jo. Tycker du? Det är lite iste-känsla på honom, jag hatar iste. Nej, den är din. Varsågod. 2,5 kanske. Nej, 2. Det är typ 0, eller 0,5 kanske. Ja, den sista jäveln här. Cream filled chocolate cake with a white confectionery shell dipped in coconut. Åh jävlar. Oj, vad konstigt såg ut. Och jävlar, det ser fan ut som de här videosen. Det ser ut som en Oreo inuti. Och jävlar, det ser fan galen ut. Det luktar, vad heter det? Oj, nu blir det lite smulligt här. Det luktar mums. Gör det. Alltså de var inte äckliga, men de smakar inte så mycket. Det smakar muffins. Med lite... Men jag provar inte det vita. Fyllning. Jag bara äter. Nej. Vad får han då? 2,5 skulle jag säga. Oh. Typ, det var inget speciellt. Vilken var det som var bäst här då? Det är ju fluffy. Ja, det var fluffy. Fluffy. Goda. Fan, allt är skitäckligt. Klunkar den där så smakar ju knen. Goda. Det är jävla vatten och drickan är äckligast. Den här skulle jag faktiskt rekommendera, resten kan ni skita i. Alltså man kan ju sitta och äta den med mig. Det här ja. Mm. Ja, men det är alltså 2-3 skedar sen. Ja, det var våran lilla prova lite konstiga grejer video så att säga. Ja, men nu ska vi i alla fall städa undan lite och förbereda magen för tacos. Ja, precis. Fan. Ja, men vi hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Så får ni ha det så bra så länge. Så ses vi nästa. Ha det bra! Hej då! Jag ska skrika vad det är i slutet här. Förlåt mig, men...